den här uppgiften ska bestämma ett rimligt närmevärde till f1,1. Och Jag vet att f av 1 är lika med 4. Derivatans värde, som vi ser då uppritat, talar om hur den här funktionens värde förändras vid olika x-värden. Och Jag kan få ett ganska bra närmevärde till det här f1,1 om jag tittar på funktionens värde när x är 1 och så tittar jag på derivatans värde när x är 1. För den talar ju om hur snabbt funktionen ändras just i det ögonblicket. Och sen multiplicerar jag det med ökningen, alltså från 1 till 1,1. Så vad är det jag har sagt här nu? Jo, jag har sagt att funktionens värde när x är 1,1 det får jag om jag tar funktionens värde när x är 1 och lägger till derivatans värde vid punkten när x är 1 här. Och så multiplicerar jag det med förändringen i x-led. Och den här förändringen i x-led den är ju då 0,1. Sådär. Så vi tar då f. 1,1 är ungefär detsamma som, kanske inte ska stå lika med där utan ungefär lika med. Och så tar jag funktionsvärdet när x är 1 som är 4. Plus derivatans värde när x är 1 och det går att läsa av här och det är 2. Multiplicerat med ökningen i x-led från 1,0 till 1,1 och den var ju då 0,1. Så, Så det här blir 4 adderat med 2 gånger 0,1 som är då 0,2. Så det här är lika med 4,2. Så svar. F 1,1 är ungefär lika med 4,2. Kommer troligtvis inte vara exakt det eftersom vi har en kurva som eh, lutar så här. Så derivatans värde förändras och den minskar lite grann när jag ökar mitt x-värde. Så det här kommer inte att bli exakt men ungefär ett ganska bra värde.